Hej, välkommen till Minecraft. Det här är en server som Hellfury har lagt upp. Och vi spelade på den här på en livestream. Så jag ber om ursäkt om ni det där ser det nu först och vill veta vad som hände i episode 1. Så gå och titta på den på min Twitch-kanal för att den finns där. Eller min VOD-kanal som finns uppe där. Så ni kan gå och kolla på den där. Så vi tittar vart vi kommer i den här episoden. Vad ska jag göra? Okej, jag kommer inte ihåg ens vad jag ska göra. Just det, jag hittade det här zombiesparren igår. Jaha, okej. S. Yeah. Varför skrev du S? Just det, det var det som skulle leta mat och saker. Yes. Alltså den här zombiespanen är typ här rakt ovanför typ våra säng och kistar. Du, jag har... Det som är fel med mig. Du vet hur jag älskar att bygga, men så fort jag går ner upp förbi någonting så kan jag inte springa därifrån mig för att jag måste bygga där. Spelet kom igen. Området är ligger några 20 000 plockar ifrån. Nej men då, fan. Vinterområde, jag älskar vinterområden. Vi kan börja i Lush Cave för jag börjar få tillbaka feelingen. Intressant. I went the wrong way. Så vi ska, ja, träd. Jag behöver träd. Jag behöver träd. Hej, goddagens. Får jag hugga dig? Tack. Jag kommer att bli till någonting. Zero! Vad är det? Vad är du? Okej. Okay. Vad jo? Where are you? Här nere är Lush Cave. Här nere, här uppe. En Lush Cave? Här uppe. Titta på. Bakom det. Nej, den andra vänster. Det var inte så roligt. Ja, det är ju jag har ingen humör idag. Att ha något sånt här beep-loppande nu. Jag är seriös nu. Okej. Sara, kom ner hit. Men här är ett spar och allt. Ja, men kom ner hit. Okej. Jag kan säga en sak. Kolla i den här. Och så räknar jag ut min IQ just nu. Oh my god. Wow. Det var min IQ idag. Verkligen. Jaha. Jag la koppar i en smoker. Och? Jag kan inte smälta. Men IQ är totalt jävligt. Jaha. Yes. Ja, de här Selena-träderna växer. Är det då när man sätter benmassa på dem? Eller hur? Oh my god, det där är copyrightet, jag får inte använda det. Fuck sake också. Jag vet inte om streamet är upp det där, men... Du streamar ju inte. Ja, men vad snackar jag?
Nej. Det ser man ju inte. Nej. Är du säker över det? Nej, du stänger av. Jag säger att penis är skräd. Det blir shit vad de har. Zero, vad har vi sagt om det där? Mm. Åh. Jag tänkte väl det. Ah, här är det mitt ställe. Ja, ah, just det. Jag behöver facklor. Det var det som jag behövde. Jag behöver facklor. Varför? Mm. Hej, zombie. Kom on in. Aj. Zero? Isn't. Nämen! Jag vet att det är jättebra sång och så vidare bortåt, men man behöver inte nynna med den. Det är därför vi har sången så att man kan lyssna och inte lyssna och sjunga med. Om du inte är Britney Spears eller någonting som har en bättre det där sångröst som... Wow, du tycker inte om min sångröst, din lilla jävel! Ja, de blir så jätteoffendade av lite seriösa saker. De kan inte ha någonting seriöst. Men tyvärr, man kan inte göra någonting åt det. Liksom, ja, om man ska sjunga så ska man sjunga rätt och inte någon nynna med. Jag har satt den där regeln många gånger och det har Hellfury också sagt. Men sen när de inte lyssnar så lyssnar de inte. Nu kommer jag dö igen. Så ja. Lagge är inte det bästa i det här. Men det är därför att de har en 18-års server. Så den har bara 4 GB med RAM när en sån här server behöver 6. Tror jag. Jag är inte säker. Jag måste kolla upp det. Jag tror det. Ja. Kanske? Vet inte. Men ja. Det gör ingenting. Jag tror inte att börja blockera mig skölden för att... Det finns ju ingenting. Jag är uppe i den här Lush Cave. I alla fall vet vart vi kommer. Jag tror att jag har en väg upp. Ja, det finns en väg upp. Som tur, tror jag. Kanske, vet inte. Ser man på en creeper? Nej. Well. F. F. Man planerar allt det här i förskott. Hmm. Ja, nu måste vi bara veta vart vi är, vart vi bor. Jag tror att det är någonstans här i närheten, för att det är ravinen är här, så jag tror att det är hitåt. Ska vi äta? Nej, jag vet inte. Vill jag plocka upp det? Hur det får den. Det här är deras mat. Det är ganska sådär någorlunda. Men ja.
Jag kan höra zombien. Jag vill ha det i tack. Jag kan ju äta. Var är den där monstern? Oh no. Vi går efter mig. Det är inte så jättebra, men vad kan man åt det? För det har gått redan 3 dagar. Ja. Efter 3:e dagen så kommer pillagerna att börja patrullera runt världen. Det är liksom Minecraft knowledge ända från pillager-updaten så. Det vet jag i alla fall. Men du har pillager på sådana där blåa i den där burren. Det kallas för växa det. Nej, det är inte växa, hörde. Förlåt, det heter allies. De är också blåa, växarna är också blåa. Ja, men det är inte. Växar är dumma. Ja. Och? Alla är så snälla. Är du säker? Är du helt säker över det? Om du slår dem så jag tror att de blir ganska sura på dig. Nej. Nej, inte. Ja, men Minecraft-grejer. Men varför är det? Men det är nya alla scener som har kommit ut och spelat. Det är en ny liten flygande mobb som plockar upp saker till dig. Och så finns det grodor också. Jag tycker inte att de här grodorna är snygga. De som är snygga är från Quark-modden. De här är sådana här konstiga. Oh! Okej, ingenting. Det var bara en farlig bombmänniska. Den brukar smyga sig i lashkevar. Ah! Och där är en sporblossom. En sporblomma. Då hälsar du. Jag vet inte. Don't ask questions that I don't have an answer to. Ja, vad gjorde hon? Ja, tornet. Så som att jag borde veta allting. Han hör ju oss. Ja, han kan höra oss, men han talar inte. Men han äter. Han äter, men han kan höra oss. Kanske. Okej. Okay. Nå, jag satt. Aj, nej, I'm lost. As always. Lost, alltså. Ah! Vad händer? Jag skulle gå och göra lite te. Jag har inte kommit. Det är nu. Auf. Okej, jag vill bara det där påminna att det där helfjuret håller på att fuska och spana. Det är en väktare bredvid mig. Jag ser att han är spektet. Oj, den gemma.
Fan, sorry, jag är trött. Okej, fine. Döda mig då. Så får YouTube någonting att titta på. Var är den? Kill me! Okej, då. Vi kan börja om. Nå, det tar inte så jättemycket av mitt skada, men vi kan börja om. Så ja, välkommen till Minecraft. Det här är första episoden av nya Let's Play. Och vi får se vad som händer, liksom. Hoppas ingenting farligt kommer att hända, men i alla fall så får man säga att det kommer att bli en bra början, tror jag, hoppas jag. Så vi börjar med att krafta till oss en arbetsbänk och sen därifrån så fortsätter vi framåt. Det är liksom helt basis Minecraftande. Liksom, vi kan börja med det. Och finns det sten här någonstans? Nej, men vi använder det, tack. Inte för att förstöra den här, men för att gå framåt. Där är i alla fall skelett, kan jag säga. Finns det berggrund här någonstans? Som här nere? Vänta, jag vill plocka upp dig. Dig. Jag vill blockera bort det här vattnet. Bara så att jag kan veta att slipper jag in i berggrunden. Ja, det gör jag. Fint jobbat. Nice. Åh, så är det en fin mine här i närheten. Vad roligt. Så vi kan börja med den. Okej, så vi ska göra en uppgradering. Så vi kom till stenåldern, vi ska göra en uppgradering. Tack. Ja, då kan vi slänga bort trähackan. Va? Dit får du. Och sen så ser vi därifrån framåt. Men vi ser järn hit. Jag vill ha bort det här vattnet. Så vi plockar upp massa sten. Bara för att vi kan. Och sen går vi därifrån framåt liksom. Oh, cool. Men ser man på. Det kan man också plocka upp. När man är gången här. Det finns vatten ovanför mig. Ja, no, det finns grus där som jag skulle kunna plocka. Slå ner, men då kommer vattnet in. Och det vill jag inte. Så jag... Eller vill jag? Kanske, vet inte. Men vi får se det sen. Men nu så vill jag blockera bort dig. Det här är vatten som kommer från stället ö. Och du kommer från stället A. Jag kan höra ett skelett. Men... Snälla någon. Jag vill ha det där järnet, tack. Kommer skelettet ner? Jag vet inte. Ah, men en krypare. Nej, tack. Nej, tack. Aj, det är rätt ont. Det är länge för vattnet att rinna bort. Men ja, i alla fall kan jag säga att man kan uppgradera den. Men ja. Facklå, tack. Det ska vara ett nöje plus sen också. Det finns lapis här. Varför finns det lapis på den här nivån? Nå, no, jag ser inte nej åt det. Du behöver dig. Kanske vi plockar upp lite mer kol. Bara för att vi kan. Så, då kan vi få en ugn. Då kan vi kanske smälta våra saker. Ja, nå, fyra stycken. Nå, det är i alla fall en början. Men då ska vi kunna gå ner hit till den här gruvan och titta vad det finns där. Det är liksom... Om det finns ens någonting i värde. Jag kan se någonting. Jag kan se i alla fall en massa monster, men... Vi går ner och kollar. No, men goda. Jo, nej. Ner i hållet med dig. Jag sa ner i hållet med dig. Nice. Då fortsätter vi härifrån.
Järn. Ja, det finns järn här. Berggrund. Hej! Eller berggrund är inte, det är bedrock. Men liksom, ni fattar. Nej, mitt... Du ska inte kolla på mig sådär. Vad har jag gjort mot dig? Inget. Okej, okay, fine. Den här gången. Sätt där, fackla. Där. Ah, en vattencave. Inte ett stort fan. Eller vatten, vad kallas det där? Inte det. Så, vattengrotta. Men ja. Men i alla fall är det uppfacklat här, så det här är i alla fall en liten väg ner. Nu fortsätter vi ju ännu hit. Lavan ska bort. Den behöver jag inte. Sen måste vi vara försiktiga, för att var det inte en pils i den här uppdateringen? Liksom. Jag skulle inte vilja. Men ibland måste man. Face your fears, liksom. Men jag berättar sen när vi kommer att fortsätta med den här episoden hit, men vi får se. Järn! Hurra! Jag behöver mer järn. Vi sätter facklor nu lite överallt så att vi kan se vart vi går och så vidare bortåt, men... Så vi ska bara det där bygga upp oss. Vänta lite. Oh. Vi ska upp hit. Ah, jag kan se järn. Plus guld. Okej, okay. No, det finns guld också. Det blir i alla fall någonting. Järn. Jag vill ha järn. Ge mig järn. Tackar. Vi börjar i alla fall med det. Och sen tittar vi därifrån framåt. Här är mera järn. Jag vill ha så mycket järn så att jag kan laga allting. Och sen efter det så kan vi börja liksom laga vart vi ska bo och så vidare bortåt. Men det kan vi kolla sen. Vart är min ugn? Jag lämnade den någonstans, ser det ut som. Jag tror att den är hit uppe. Hallå? Ugn? Ja, där är den. Eller där är min arbetsbänk, men här är min ugn. 12 stycken. Nå, jag tror att det börjar bli... Mera järnet är varmt. Sen vill jag ha en svärd. Spade. Pickaxe, svärd, yxa, spade. Kom ihåg det. Det kan jag plocka upp. Vad kan jag plocka upp? Så. Kan jag. Behöver mer att pinna. Så, pickaxe, var är du? Hallå? Där är du. Järnhacka. Yxa. Yxa. Vi behöver en yxa. Yxa, spade. Kom ihåg det. Yxa. Behöver trä. Och från det så kan vi titta sen framåt. Yxa. Där är du. Perfekt. Full järnrustning. Sen kommer det nästa sak. Vi ska gå och leta efter mat. Och det här kommer att bli intressant. Finns det mat i de här? Jag tror att det blir en annan episod att vi ska gå och leta efter mat. Men hoppas ni tyckte om den här lilla Let's Play. Förlåt att det blev lite kaos i början. Men det börjar bli en brand new Let's Play på den här kanalen. Om att det kommer att vara i 1.19 och spela med Warden och så vidare bortåt. Men tack att ni har kollat alla. Kom ihåg att ni kan klicka på den där like-knappen för att likea videon och sen också kommentera. Och vi syns till nästa episod. Sköt om er, ha det bra. Hej då!